Kära vänner, det är så skönt att vara tillbaka på Bengts YouTube-kanal. Och idag tänkte jag tala om en ambitiös reform som regeringen nu genomför på handikappområdet. Vi inför dödshjälpspeng till alla assistansbrukare i hela landet. Dödshjälpspengen är en enastående generös insats som vi i KD är mycket glada och stolta över att få vara med och genomföra. Det här med barmhärtighetsmod, det beskrivs ju redan i Bibeln, så det är inget konstigt med det. En jägare är skyldig att döda ett skadskjutet djur. Så egentligen är det helt naturligt. Dödshjälpspengen kommer att utgå med inte mindre än hälften av den assistansersättning som skulle ha utgått efter assistansbrukarens frånfälle. Anmäler man sitt intresse för den här dödshjälpspengen så får man snart ett sånt här litet gulligt kit hemsänt till sig med posten. Från Försäkringskassan. Det blir ju redan rama julafton. Så grönt inslaget med fint vitt sidenband och allt. Och öppnar man det här... Stopp! Jag måste bara fixa en grej här. Ett litet svart paket med vita snören. Det kostar bara 1,75. Men räkna dig kärleken i ören. Fast mer i brustna hjärtan. Ta och räkna den. Då kör vi igen. Vi måste bli klara med det här någon gång. Öppnar man det här kittet så ser man först en liten ask. Och i den lilla asken så finns det två små piller, två tabletter, ser ni. Det ena är en insomningstablett och det andra är själva tabletten. Och de här ska man hålla borta från barn. Det är inte meningen att de ska komma åt de här, de är farliga grejer. Om det nu inte är ett barn som ska ha dem. Ja, ni förstår vad jag menar. Det blir inget bra det här. Det blir alls för realistiskt. Vi tar bort det i post. Ska jag fortsätta där jag var? Ja. Vi måste ju bli klara någon gång. Ser det bra ut? Kör nu! I det här kittet finns det också en psalmbok, en liten psalmbok med de allra mest förtröstansfulla små psalmerna. Det är bra att ha. Sen finns det också en lista med bilder över olika kistor. Jag tycker nog bäst om den. Den där är mahogny faktiskt. Här finns också en tänkvärd artikel skriven av Torbjörn Tännsjö. Den har titeln Ingen katastrof med ett samhälle utan funktionshindrade. Den kom 2012 och ungefär samtidigt så skrev Gunnar Wetterberg en sak i Expressen. Så ser den ut. Passning dygnet runt blir för dyrt. Handlar det om fotboll? Nej, det handlar om personlig assistans och de skenande kostnaderna med det. Tänkvärda ord. Sen har vi väl nått bort
botten då, så att säga. Sedan är det alltså bara att skrida till verket, så att säga. Och ta de här pillren. Och när allt är klart så får alltså de anhöriga dela på hälften av den årliga assistansersättningen. På det här sättet vill regeringen visa att man verkligen sörjer för de anhöriga i en tung och svår stund.